Hei, velkommen tilbake til Mix. I dag er det en ny video. I dag så kommer vi gjøre et eksperiment, Mr. Bean-eksperiment. Om du minns fra filmen Mr. Bean, da han kjøpte en fortøly, og hadde som ikke var ingen vei til å sle på, så var han bare at han tenkte bare at ja, nå jeg legger på taket, og så kjører jeg hjem igjen. Så vi skal gjøre exakt samme sak og forsøke teste og se om vi får det til funk. Men vi kjører i gang, så får ni jo se hva vi hittar för något material till att göra. Åh, är det ljudigt. Det är som Sterox ungefär. Här är kontorstolen som vi tänkte vi skulle ta. Det är en gammal Sönro. Så jag tror jag kanske skulle göra som bästa till testen och första. Om vi inte får den här till funk så måste vi ta någonting annat till test. Så nu har vi varit hämtat det här. Vad heter det nu? Bra, så vi ska spänna fast här, fast spänna lino. Och så har vi tagit en sån där reserv som är lite som det mindre än en. Så har vi en som sitter fast här, för jag vill ha lite taxi. Tid att känna mig, vet du, om de har varit äldre och gamla och grå så är benen orkigt lika mycket. Nåja, nu är första delen fixad, så nu ska vi hitta i alla fall någonting till ratten. Och någonting till gasen och pedalen. Det här sitter som klockan, vet du, är fixat, klappat och klart. Så jag ska komma ner och först säkert och klappat. Hoppa där! Nåja, får vi söka efter material. Ja! Det här är till, ska vi ta till ratten. Jag måste lägga här. Och vid. Och så Anna. Så då gör vi så det. Lägger den här till det. Och så måste jag tyvärr dra det här ner igen lite. Så den här som så det inte. Bra. Första saken checka. Får den här få uppåt här. Jaha, där kom to. Nåja, nu har vi fixat. Nu får jag rida min lilla pony. Vi kom på i alla fall att det kommer bli för svårt med att få på pedal med den här käppen. Så vi tyvärr kan inte göra exakt allting som Mr. Bean, för det skulle bli lite sren. Ja, det blir lite svårt att få det som man skulle vilja riktigt. Men vi kan i alla fall testa styr och en gasar, så det kommer vara att han saker vi kommer få test och se om jag faktiskt kan gå på hästelli. Jag menar, tänk en som är utan händer och så har det annan bara att ja, men om du gasar så styr jag. Så det kan ju inte kanske gå. Så då måste vi testa på det här sättet, men tyvärr är ju inte lagligt, men vi måste kunna testa nya test för den som är handikappad. Nåja, nu har jag hittat chaufför, men tyvärr har han brott i armen. Så jag är armen och han är benen. Så ska vi se hur långt vi lyckas. Och vi ska ha att vi ska lyckas till komma runt det här. Och komma tillbaka här. Och se hur långt vi kommer. För det är ju lite svårt, kanske kan bli lite styr eller så kan det vara lite styr. Så vi tar och ser tummen upp. Och så säger jag lycka till mig själv och försöker få styr runt ett varv. Får ni följa med? Får upp in. Cykla förklart. Nu börjar vi på. Är det gas bara? Så
allt går, allt är möjligt för nya framtider. Det går på många olika sätt att köra. Och nu har vi testat det här mest vintestet och det funkar. Så tack för mig idag. Och så syns vi i nästa video. Tjoo!